Hej! Välkommen till vloggen vecka 41. Jag heter Björn Westerholm. Jag är vd för myFC Holding. Vi ska fatta oss kort den här veckan. Vi har ju rapport nästa vecka och då har vi säkert en hel del att prata om. Men vi tänkte prata idag om de fortsatta dramatiska problem som mobilindustrin har med batterier och power gap. Och i det här fallet så handlar det om Samsung. Samsung har ju haft stora problem med Samsung Galaxy Note 7 och man hade brinnande exploderande batterier och man drog tillbaka försäljningen, man bad folk att inte använda sina telefoner, de var förbjudna att helt enkelt sätta spår då på flygplan. Man bytte ut batteriet en gång, man bytte ut det två gånger och förra veckan så började helt enkelt en telefon att ryka på ett amerikanskt flygplan på en amerikansk flygplats, vilket gjorde att Samsung-ledningen beslöt sig för att stänga av försäljningen helt och hållet av Samsung Galaxy 7. Och det här får ju naturligtvis stora konsekvenser för industrin i olika omfattningar, men framförallt kanske för Samsung som på två handelsdagar tappade ungefär 187 miljarder kronor i market cap. Vad utbytesprogrammen kostar och förlusten i varumärkesstyrka kostar, det kan vi bara spekulera om. Men det var i princip allt jag ville prata om den här veckan. Vi syns igen nästa vecka. Ha det så gott. Tack, hej.